God kväll. Jag har faktiskt gjort den här videon en gång tidigare, men jag råkar radera den. Klockan har slagit 22:30. Och jag gjorde den andra videon lite tidigare. Om jag säger så. Men i alla fall så, jag har suttit och redigerat. Jag har lagt ner 2 stycken idag. Redigera. 3 totalt egentligen. Men så, jag vet inte vad som hände egentligen, mer än att jag råkade radera det jag hade liksom förberett som inte kom ner innan. Men så tog jag ner fel dag. Så jag fick börja om från början. Men jag tog bort mer på videon som var egentligen, som var onödigt. Alltså det var både på gott och på ont. Men den går inte ner nu. Nu är det för lite plats på telefonen igen. Alltså jag fattar inte. Jag har inte kollat hur mycket gigabyte jag har på minnet på telefonen. Så liksom, jag har faktiskt inte gjort det. Men jag ska lägga på iCloud en natt. Mina bilder, där är inte mycket bilder. Men ja, de vill att jag ska uppdatera i alla fall. Och då får jag väl göra det. Och det tar sin illa stund. Så jag måste ha skal på telefonen. Jag har inte det nu. Jag tycker det nästan är lite skönare att ha utan skal. Men telefonen blir väldigt hal. Varför gör Apple mobilerna så himla hala? Det är ju glas. Alltså, telefonen är ju glas i helhet. Men varför ska det vara så himla halt? Det är så irriterande. Jag har tagit mig en app. Det blev riktigt bra. Jag gjorde tacos till middag. Också riktigt nice. Gud vad jag åt idag. Alltså, det är en jävla stund jag filmar när jag äter. För jag äter väldigt barbariskt. Jag äter med hela ansiktet. Det gjorde jag verkligen bokstavligen idag. Grann och hade det. Jag var bara... Mitt nagellack har ramlat av mer eller mindre. Den har faktiskt klarat sig rätt bra. Syns inte... Nej, det var den som hade ramlat av. Det var den. Det var den andra som hade klarat sig rätt bra faktiskt. Men jag har ju inte så mycket sån... borttagnings... Jag hittar ju inte på Dollarstore när vi var där nu här i Kristianstad. Och jag hittar faktiskt inte när jag var nere i stan igår heller. Det är det jag har. Så jag får vara lite försiktig med att använda faktiskt, så det inte tar helt slut och så. Ja, men det behövs tas av det här i senast imorgon i alla fall. Så tänkte jag justera lite med mina naglar och lite så. Jag tycker det är lite mysigt. Och så får vi se vad det blir för väder, för jag är ändå rätt taggad med att ta min promenad. Fast jag har sagt att jag inte ska ta promenad fredag, lördag, söndag för att hålla liksom hålla helg. Men jag tog aldrig min promenad i torsdags. Jag gjorde ju aldrig det för att jag skulle på möte. Eller torsdags. Vad igår? Onsdags. Jag gick aldrig onsdags för att jag skulle på möte. Men jag var ju på villovägar igår. Med hon. Grejen. Så det liksom, ja. Men i alla fall, detta får bli videon idag. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Det har mullrat, men det har inte blixtrat. Det har regnat, alltså sån sommarregn. Det har bara liksom bara fallit. Jag har inte märkt att det har regnat. Förrän det börjar mullra så gick jag ut på balkongen och bara, det spöregnar ju. Ja, men det var så skönt att det inte blåste och stormar och sånt. För det känns lite mer obehagligt. Det gör faktiskt det. Men yes. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Jag säger nu godnatt. Och sov gott. Tjenixen. Vad var klockan? 5:01. Jag ätit lunch. Jag är jätteseg idag. Det måste jag ju visa. Herregud. Ska vi se här. Kan visa så.
En almanacka på en hel månad har jag suttit och mätt upp och alltså jag är mer mina klippar alltså klippt och klistrat. Känns faktiskt som det. Och sen tittar jag i min almanacka och kände alltså den här min bok. Alltså jag känner liksom fasiken, vad är nöjd över den ändå? Jag vill inte byta ut den, annars brukar jag ju tröttna väldigt fort. Ja, vad måste jag göra det? Jag vill ju köpa mig en kosttränare. Men den kosttränaren som jag ville ha finns inte längre på den butiken som jag hade tänkt att köpa den på. Så jag blev lite besviken över situationen att jag inte köpte kosttränaren jämte till flytten. Inte för att den hade kanske varit uppbyggd nu, den hade kanske varit kvar i sin kartong, men då hade jag i alla fall haft den. Jag ska duscha. Jag vill egentligen sätta mig och fixa mig mer i almanackan, men eller fler månader jämt till den andra. Hade jag också vanlig suddgummi. Jag har ju skrivit med vanlig blyot i, eller måste jag förlösa det i veckan kanske. Jag kanske kan fråga snällt om de har på vuxenavloteringen som skol suddgummi gröna. Vi hade i alla fall grönt i skolan vi har det till. Så liksom, nu ska vi se, kanske har någonting. Suddgummi i den, eller i den kanske. Jag har ju ändå. Jag har väldigt mycket pennor i alla fall. Färgpennor, jag vill sätta mig färglägg också. Nej, där är nog inga suddgummi i den. Icke sa Nicke. Suddgummi i den kanske då. Ja, har vi ändå. Papper, där ska jag kunna. Det är ju sådana grejer, ja. Nej, hittar inte suddgummi bara sådär, tyvärr. Jag kan inte sudda med den på pennan. Den behöver jag nu. Nej, den lossnar fram till mig. Min mobil är på dörr. In i det sista varenda gång. Jag har inte redigerat idag, för i och med att jag höll på med den månaden där. Jag har ju haft vecka. Men det har inte blivit så. Alltså det har varit okej. Okay, men jag vill se framförhållning. Jämte till. Åh, det är fortfarande öppet. Jämte till. Veckan efter också. Nu får jag en hel månad. Och kan skriva in min mat också. Så kan jag säga liksom. Okej, okay, jag äter chicken nuggets idag. Då blir det inte kyckling imorgon. Och jag åt faktiskt kotlett häromdagen. Nej, det är torsdags. Det står faktiskt på den i för sig. Så skulle jag kunna planera in. Jag vet inte, jag ska åka ner till mamma. Jag är så kluven. Jag skulle kunna planera in mat. För hela veckan. Och sen bara liksom. Skjuta. Dra ner det till nästa vecka liksom. Det hade ju lätt kunnat gjort. Så. Men det är en rätt jobbig dag idag. Jag kände liksom att igår kände jag att imorgon skulle jag kunna ta en promenad. Jag känner mig rätt taggad inför det och lite så här. Och vaknar och tänker tanken med promenad och känner liksom bara jag börjar tjuta snart för jag är så övertrött. Och jag blir så arg och irriterad på mig själv över att jag måste ha 2 dagar eftersom jag var ju iväg i torsdags. Ja, precis. Igår gjorde jag ingenting fredag och idag är det lördag. Och jag tar fel på dagarna också. Jag ska tvätta mitt hår som imorgon, tvätta håret som idag. Jag är ingen ko på isen så, men det var ändå liksom alltså.
Men jag ska nog lägga in det på almanackan på telefonen. När jag ska tvätta mitt hår. I alla fall just nu under semestern. För jag kommer att tappa greppet om dagarna. Och jag har redan börjat göra det. För att jag sa ju det i början på veckan. Att det är helt knas bland dagarna. Jag visste inte när den sista var i heller. Eller någonting sånt. Åh oh, shit. Men jag vill ju köpa en ny klocka. Men jag tror att jag köper om den här klockan. Faktiskt. Men jag ska ner till mamma nästa vecka. Men då får vi göra någonting annat istället. Och då är jag lite inne på faktiskt Tummelilla. Bjursson i Tummelilla. Och vad är det den heter nu igen? Dollarstoy. Så vi tar den turen där. Så vi kan ta så vi har gjort det. Så har jag liksom. Jag vill preppa upp med shampoo, tvål. Och sen vill jag bara shoppa lite på. Vad heter det? På Bjursson. Alltså det där är liksom inget speciellt jag vill ha så. Jag vet inte om jag kan möta upp mamma någonstans. De har inte tågstation där va? Eller om jag kan ta bussen här. Någon gul buss härifrån och mötas upp där. Det skulle man ens kunna gjort. Men sen vet jag inte om jag vill åka ner tidigare. Och sen är det ju Hörby marknad torsdag fredag. Och sen har jag ju pratat om Lund också. Att jag vill bara gå runt och mysa. Jag gör ju inte det imorgon söndag. För det är ju stängt överallt. Jag vill ju in i affärer och fönster shoppa. Men jag får nog vänta tills. Nu får jag hålla i mina pengar lite. Jag ska lägga undan 600 kronor till bensin till mamma. Så jag hjälper henne med det. I och med att hon kommer ändå köra hit. Och vi ska köra lite längre sträckor. Och lite så. Och jag är så taggad över den här soffan mamma får hem till sig som jag får lov och som jag ska sova i sen. Nej men alltså jag är så överdrivet taggad. Wow. Äntligen. Nej men yes, jag ska duscha. Sen ska jag lägga mig raklång här minst en timme. Så ska jag försöka sätta mig och fixa lite med boken. Eller så ska jag ligga kvar och redigera. Jag har det också. Så detta ska in på iCloud nu. Och sen ska det läggas på. Ja, i alla fall på iCloud. Så får jag kolla sen om den är uppladdad. För jag vill ha det innan jag raderar det. Detta får bli dagen idag. Det blir chicken nuggets till middag senare. Jag måste försöka fixa med mina naglar också. Den har fuckat ur igen. Så jag fick tejpa den. Så att ja. Men i alla fall. Ni får ha en bra eftermiddag. Eftermiddag kväll. Så ja. Jag säger redan nu godnatt och sovgott. För jag ska faktiskt gå och vila så snart.